Have you ever wondering, what is this? What are we doing? Is there a reason? Is there? What's the reason of what we are doing? Can you answer me that, please? What? There is something in the world they don't tell us what we should be. There is something in the world that it doesn't tell us that we should be doing right now. But I doesn't know what it is, 'cause it doesn't tell me the truth about what I should do, or what they want me really to do. They are screwing with us anytime, telling us what we should do in a way we doesn't care, and doesn't know about this world we going round. What the purpose? What the purpose? Are you talking to me? Eh? Do you know who I am? Do you know who I am? I am Tony. You fucking cocksucker. Are you talking to me? Huh? Are you talking to me? Nu, håll käften. Nu håller du käften. Jag blir så förbannad. De bara jävlas med mig hela tiden. Vad fan ska man göra? Man kommer hit, gör sitt jobb. Och vad fan får man för det? 5 miljoner. Bara det. Ja, jag blir så förbannad på dessa jävla idioter som finns här. Ja, man blir inte glad. Nej, det blir inte jag heller. På dessa jävla pack som kommer ifrån Norrland och äter kaviar med pommes frites och äter koskit till lunch. Vilka är dessa jävla idioter? Va? De kommer där hit här. Alltså äter våra beder som vi har tillagat genom åkern. Va? Ja, det så får det inte vara. Men om man tänker på en sak, så är saken det man tänker på. Men vad är egentligen saken i tänkandet av tänkandet? Vad är jag i saken? Är det jag som är saken? Eller är det saken som är någon annan? Och vem är denna då? Vem är någon annan? Ja, det kanske är du. Ja, du där. Det kanske är du som är någon annan. Eller är det kanske du som är jag? Och det är kanske jag som är någon annan. Kan du svara på det? Ja, för det kan inte jag göra. För jag går med huvudet. Så jag är lite så här. Ja, vad ska man säga? Jag är inte normal. Nej, det är jag inte. Ja. Nu har jag en fråga som gäller invandrarpolitiken. Ja, och vad är det nu då? Jo, det är liksom så här att vi är invandrare. Ja, och vart vill du komma med det? Jo, jag undrar, hur ska man ta sig härifrån? Där, ser du dörren där borta? Där.
Ja, där borta. Mm. Vad finns bakom den dörren då? Det är en väldigt bra fråga. Jag tror inte att jag har ett svar på denna fråga. Men om du frågar någon annan så kanske de har svaret på den frågan. Men jag har inte en fråga. Jag har inget svar på den frågan. Vad som finns bakom dörren, det får du ta reda på själv genom att öppna dörren. För ingen kan göra det åt dig. Nej, ingen alls. Are you fucking with me? Huh? Are you fucking with me, you son of a bitch? Do you know who I am? Do you know who I am? I am your worst enemy, and you don't wanna fuck with me. Or do I like when people fuck with me? Because then I can do whatever I want, whatever I need to hurt them back when they fuck with me. Really, I can do whatever I want. I can do whatever I want. Do you wanna know what I can do? Oh, where is Harvey Dent? I'm just wondering, where is Harvey Dent? Can you tell me? Or do I have to play a game? You wanna play a game with me? Once there was a man, one desire, one man, one desire, one shakapakatika.